I det senaste avsnittet får vi följa Marco och Irma när de renoverar insidan av huset. De färdigställer även köket, något som Irma är väldigt glad för efter all planering. De ska hjälpa byggkillen att färdigställa köket då Marco plötsligt bestämmer sig för att spela Irma ett spratt. Han förklarar för kameran att de har 4 skåpluckor som är onödiga och ber Irma då hålla i en kökslucka för att borra för handtagen. Men när han borrar slinter han med handen på flit och skrapar upp halva luckan. Irma, som inte vet om att köksluckan är överflödig, blir märkbart upprörd och begraver ansiktet i händerna. Jag går härifrån. Jag börjar grina, säger en tårögd Irma och tillägger, åh fan helvete. Men det dröjer inte länge så inser Irma att byggkillarna runt omkring henne börjar fnissa varpå hon frågar, du skojar. Då avslöjar Marco att det rörde sig om ett skämt och går fram och ger sin mamma en kram. Som tur återhämtar sig Irma snabbt, men klargör att skämtet inte var roligt. Jag tänker att jag vill klappa till allihopa, säger hon efter sprattet.